Som spelare så är jag en målskytt. Jag gör väldigt mycket mål och jag älskar att göra mål. Ja, men de ska tycka att det är jobbigt när de möter mig. Är som mitt mål och det är det jag tror att ledarna ser i mig. Att man på något sätt visar att man verkligen ska vara med och slåss om de här platserna som finns i VM. För att det är ett otroligt bra lag som vi har och det är, alla spelare är väldigt, väldigt bra. Så konkurrensen är jättehård, så det handlar om hela tiden att man måste gå in och prestera. Jag skadade mig i februari 2020. Vi mötte Endre IF. Det var att jag jagade en spelare som gjorde en vändning. Och när jag gjorde min vändning så kände jag hur jag typ stukade knät. Det vickade fram och tillbaka och kände direkt att det här känns inte bra. Ja, men efter skadan så tog det ett litet tag innan jag fick tillbaka min rörlighet i knät. Men efter operationen så tyckte jag att allt flöt på ganska bra. Jag var som ganska pigg efter den och kunde som börja rehabba på en gång. Och, ja, men samma vecka som jag skadade mig så var det liksom att aldrig att jag avslutar min innebandykarriär på det här sättet. Så det var som mitt drivande mål hela tiden, att jag vill komma tillbaka, och ett väldigt stor del i det var att det var VM på hemmaplan som låg i bakhuvudet hela tiden, att dit vill jag vill vara med på det. Jag tror att jag är med i truppen för att jag är en vinnarskalle framförallt. Jag är bra på att skapa målchanser, vill hela tiden vara med och avgöra matcher och har ett fint spelsinne och ett bra driv. Så den här säsongen har jag satsat på att försöka framförallt må bra mentalt. Och då har jag gjort lite olika saker. Framförallt har jag bytt lag och gått från SSL till Allsvenskan. För att kunna fokusera lite mer på mig själv och få en annan miljö för att kunna vara mitt bästa jag fram till VM. Att spela i Allsvenskan istället för SSL har varit en del diskussioner kring. Men jag har haft ganska bra dialog med Åsa, förbundskapten då. Ganska länge då, kring att jag kanske skulle ta det beslutet. Så att det handlar om att prestera oavsett vart man är någonstans. Och just den här dialogen som jag haft med Kotten har gjort väldigt mycket för mig. Som har gjort att jag har kunnat ta steget som har passat bäst för mig och känns bäst för mig för att jag ska må bra. Det är ett litet taktiskt spel som man behöver tänka på. Och samtidigt som vi vill vinna matcher så är det VM som är huvudmålet. Och då behöver man ju hitta lite olika nycklar till vad man ska göra för att vara som bäst när det gäller som mest. Samtidigt som att man vill vinna nu också. Dels handlar det om att spela ihop formationer och hoppas att man får vara med i någon av dem. Och även få visa att jag hör hemma här. Och det, ja, men det är nervöst samtidigt som det bara är att gå in och ge allt. Tycker också det är viktigt i, ja, men att man får det här genrepet och dels som spelare och ledare får svar på det vi vill ha svar på. Det är alltid spännande att få beslutet inför ett VM. Alla spelare som är med, framförallt här och runt omkring, vill ha en plats till VM. Och det är otroligt hård konkurrens och väldigt bra spelare. Så att man vill alltid göra sitt bästa för att ta den här platsen.
Och ingen är ju säker, så att det är bara att gå in och verkligen prestera. Och man måste verkligen prestera för att komma med, annars är det någon annan som har gjort det bättre och får den platsen. Det jag vill visa för ledarna den här helgen är att jag kan göra mål och att jag ska göra mål och vara en spelare som de vill slänga in när vi ligger under och avgöra matcher. Jag vill vara en matchvinnare och det vill jag visa, och det har jag som fokus de här matcherna, att gå in och visa att jag vill vara där när det betyder som mest. Och som Kotten brukar säga, tryck in bolljäveln. Och det är väl lite det som är mitt motto, att bollen ska in i mål. Det får kosta en arm om det vill, men den ska in i mål.